Typiskt alltså. Hela stjärnhimlen är ju borta. Man har ingenting att jämföra med. Inte en enda stjärnbild ser man på himlen. Det var för ljust ute. Jag såg inte en enda stjärnbild. Och det var det jag menade. Det var ju det som var otur. Ja, du får gå upp tidigare på morgnarna. Ja, jag vet. Nita, jag hittade i alla fall Orions stjärnbild här på kartan. Där, nere. Och så strax under hittar jag Lepus. Haren. Vad bra, vad duktig du är.